Jag heter Johan, tänkte visa hur man kan göra justeringar i sina kursscheman när man upptäcker att man vill ändra lite saker i dem här på kursplanering.se. Och jag har ett konkret exempel. Det här kommer bli en tvådelad video, det här är första delen. Här är en kurs jag håller, repetition av matte 2B och 2C. Och här har jag det upplägget som jag använt i det här schemat, eller det här kurstillfället. Har två lektioner som vi sysslar på att träna på att använda grafritande räknare. Och jag tänker att jag vill dela upp det så att det är två olika avsnitt istället för att det är samma avsnitt i två lektioner. För vi kommer jobba med ganska olika saker här. Och det tänker jag ändra på. Och jag tänker göra det så pass rigoröst att jag ändrar i mitt upplägg. Så att det blir annorlunda nästa gång jag använder det upplägget också. Och då gör jag så här. Går jag inte in i mitt kurstillfälle här och ändra, för det är i själva upplägget jag vill ändra. Så jag ska hitta kursupplägget. Det finns ingen bra länk till det härifrån, så att jag får gå via söksidan. Jag tar fram den i en ny flik, för jag vill tillbaka hit sen. Här kan jag gå och leta efter kursupplägg. De är ganska få. Längst ner här har vi den. Matte 2B med Bodil och Falk. Det är jag som är Falk i den duon. Här har vi då alla grejerna. Och här har vi träna på räknare, räkning och variabler, två avsnitt. Jag vill ha ett nytt avsnitt som heter träna på räknare, funktioner och grafer. Och då tar jag här nere där man kan lägga till nya avsnitt. Och lägger till träna på räknare, funktioner och grafer. Add sections. Lägger bara till ett enda avsnitt. Och då har den dykt upp och den hamnar sist i kursen där. För att få det här att stämma bättre så går jag in och redigerar nu. Redigera mitt upplägg. Ett upplägg är egentligen ingenting annat än en samling med kursavsnitt i en viss ordning och med en viss storlek. Plus en liten beskrivning då. Då ska vi se. Scrollar här längst ner. Här har vi träna på räknare, funktioner och grafer. Den tar jag. Och scrollar upp, drar upp en bit. Och sen använder jag scroll. Det här är lite opraktiskt kan vi ju konstatera. Men så är det. Där vill jag ha den. Efter att träna på räknare, räkning och variabler. Och den här ska vara storlek 1 istället för 2. Så nu har jag två olika avsnitt efter varandra som liknar varandra. Istället för ett avsnitt i två lektioner. Så, scrolla ner och spara. Då har jag skapat ett nytt avsnitt. Var har vi det? Här. Och lagt in det här. Så. Nästa steg blir att i mitt kursupplägg, eller kurstillfälle här, länka om den här lektionen. Och det gör jag i nästa video. Så vi ses där. Hej då!